En organisation kan definieras som ett antal aktörer som arbetar tillsammans för att nå ett gemensamt mål. Det är väl inte så svårt? Ja, det här kan göras lite mer komplicerat. Till exempel, vad är en aktör? Jag menar, en människa kan vi förstås se som en aktör, men hur ska vi se på maskiner? Löpande bandet till exempel, är inte det en ganska viktig aktör när det gäller att få en fabrik att fungera? Eller tänk på begreppet mål. Vadå ett gemensamt mål? Om organisationer per definition måste ha ett gemensamt mål som alla är överens om, hur många organisationer finns det då? De flesta organisationer präglas av att det finns många olika mål och målkonflikter som på ett eller annat sätt måste hanteras. Organisationer är socialt konstruerade system. Det här betyder naturligtvis inte att organisationer är påhittade eller fria fantasier eller att vi kan göra vad som helst med organisationer. Pengar är också socialt konstruerade och det gör dem ju inte oriktiga eller betydelselösa. Tvärtom, pengar kan betyda ganska mycket för ganska många, och särskilt om man inte har dem. Men det är fortfarande en social konstruktion. Så när vi pratar om att organisationer är sociala konstruktioner så menar vi att organisationer skapas av människor och andra aktörer som på olika sätt agerar. Och i det här agerandet så skapas, återskapas och förändras sociala system. Ett sånt här synsätt betonar också att organisationer är ett väldigt komplext fenomen. Det går inte att reducera organisationer till enkla scheman eller enkla modeller. Om vi vill förstå vad som händer i organisationer så kräver det ett mångfacetterat språk. Det kräver en nyansering och en viss försiktighet när det gäller orsakssamband eller stora empiriska generaliseringar. En central tes som vi driver i den här boken är just den här komplexiteten och kraven på nyansering. Det kommer inte finnas enkla svar på organisationers problem. Om vi tar komplexiteten på allvar så måste vi också ta behovet av nyanserade språk på allvar. Grova, förenklade lösningar måste vi lägga åt sidan, för de kommer inte fungera. Men det innebär inte att vi som organisationsforskare eller om man är intresserad av organisationer att vi kan strunta i försök att styra eller ambitioner att styra organisationer. Om vi vill förstå oss på organisationer så måste vi också förstå oss på styrning och kontroll. Kort sagt så kan man säga att det är väl så centralt med kunskap om management som kunskap i management. Och det här är två lite skilda saker. Men åter till frågan om vad en organisation är. Ett sätt att betrakta organisationer är att säga att det handlar om system. Vad är då ett system? Ja, ett system består av ett antal komponenter som på ett eller annat sätt hänger samman. Prickarna här är komponenter och linjerna är sättet de hänger samman på. När vi identifierar ett sånt här system så måste vi bestämma vart systemgränsen går. Det vill säga vi måste bestämma vilka prickar som är en del av det systemet vi vill studera och vilka som inte är en del av det system vi vill studera. Det här kanske kan låta enkelt när det gäller organisationer. Men om vi tänker efter. Det är klart, kontraktsförhållanden av anställningstyp, det kan vara ett sätt att avgränsa systemet. Men innebär det att organisationen är avgränsad av det? Organisationen kanske är beroende av leverantörer, kunder, intresseorganisationer och så vidare och så vidare. Allt det här är centralt för att organisationen, inte som juridisk enhet men som socialt system, ska fungera. Det vill säga att göra en enkel avgränsning och säga nej, nu tittar vi bara på den här juridiska enheten och organisationen. Vilket är ganska vanligt att man gör utan att reflektera. Det är inte helt självklart eller oproblematiskt. En annan fråga för systemtänkandet är vilken systemnivå. Vi kan säga att en organisation är en systemnivå. Men den organisationen består av ett antal delsystem, kanske avdelningar. Och varje sån avdelning består i sin tur av ett antal delsystem. Grupper, som i sin tur består av ett antal delsystem, individer. Men de olika delsystemen kan inte enkelt läggas till varandra och ses som någon slags matematisk summering upp till hela system. Systemteorin innehåller en idé om synergieffekter. Vi kan alltså inte byta systemnivå helt oproblematiskt. Slutligen ska vi också komma ihåg att om vi pratar om organisationer och organisationen som ett system så befinner sig organisationen i sin tur i ett större system och alltså är ett delsystem i den helheten. Så när det gäller den här systemteoretiska utgångspunkten som är ganska vanlig i organisationssammanhang så måste man vara väldigt medveten om vilken systemnivå man opererar på och vilka systemgränser man har dragit upp. För allt det här
är i någon mån godtyckliga gränsdragningar som kommer att bestämma väldigt mycket kring vad man ser i en analys. Ytterligare en dimension här är idén om öppna och slutna system. Ett öppet system befinner sig alltid i en utbytesrelation i omgivningen. Det tar in olika typer av råvaror, det kan vara arbetskraft, kapital och så vidare. Omvandlar de här och ger någonting tillbaka till omvärlden. Ett slutet system är avgränsat från omvärlden och har ingenting med den att göra. Organisationer betraktas normalt sett som öppna system och med det så finns det en relation till omgivningen hela tiden som är viktig att ta hänsyn till. Teorin om öppna system ger också en förklaring på varför organisationer existerar. De genomför en transformationsprocess. De omvandlar de här råvarorna till någon slags produkter eller tjänster som samhället anser sig behöva. Och de gör det effektivare än om vi hade löst samma sak på marknaden genom varu- eller tjänstetransaktioner mellan enskilda individer. Och naturligtvis är inte alltid så fallet. Ibland så löser marknader saker effektivare än organisationer. Ett svar på frågan om organisationers existens blir alltså effektivitet. Effektivitet betyder ungefär grad av måluppfyllelse. Och här ska vi skilja på inre och yttre effektivitet. Den inre effektiviteten är organisationens egna mål och den yttre effektiviteten omgivningens mål. Det vill säga en organisation kan ju vara jättebra på att åstadkomma någonting, men det är ingen som vill ha det här som organisationen åstadkommer. Och då får vi en situation när den yttre effektiviteten är låg, men den inre effektiviteten är hög. Men det här gör att nästa fråga kommer upp, nämligen vilka mål då? Om effektivitet nu handlar om grad av måluppfyllelse, till skillnad av produktivitet som handlar om resursutnyttjande, att vara resurssnål. Men återigen, effektivitet handlar om måluppfyllelse. Vilka mål då? Ja, vi gjorde en skillnad på de inre målen i organisationen och de yttre. Men vilka yttre mål? Vilka intressenter ska organisationen ta hänsyn till? För det är skillnad på organisationens egna mål, organisationens mål så som de upplevs av till exempel kunder. Säljer den här organisationen en produkt jag vill ha till ett pris jag vill ha den? Eller tillhandahåller den en tjänst som är rimlig på ett bra sätt för samhället? Och på de konsekvenser som organisationen har för intressenter som kanske inte har så stor möjlighet att göra sin röst hörd. Djur, natur, ett yttre ekologiskt system, det vill säga organisationens verksamhet påverkar målbilder som ligger ganska långt utanför organisationens intressesfärer. Och det är naturligtvis jätteproblematiskt när organisationer har en för smal effektivitetsidé. Ofta fokuserar nämligen organisationer på det som kallas för de primära intressenterna i mitten av bilden. De sekundära intressenterna har man strategier för att hantera på olika sätt. Men de mer perifera intressenterna behöver man helt enkelt inte ta hänsyn till. Och ärligt talat, i en värld som ser ut som den gör idag med global uppvärmning, med artutrotning och så vidare, så kan vi fråga oss om organisationer verkligen längre har råd att fokusera på bara primära och sekundära intressenter. Men också hur vi ska få organisationer att fokusera även på de mer perifera intressenterna. Och det betyder också, om vi går tillbaka till idén om organisationen som ett system, att vi måste börja fundera på var systemgränserna går när vi pratar om organisationer. Varför drar vi systemgränsen på ett visst sätt och inte på ett annat? Varför lägger vi analysnivån på en viss nivå och inte en annan som kanske inkluderar ett bredare spektrum av intressenter? Den här typen av frågeställningar är högintressanta idag, både för oss som studerar organisationer och vill begripa oss på hur de fungerar, men naturligtvis kanske framförallt för de som är verksamma i organisationer, oavsett om de är chefer eller medarbetare.